Saint-Chevaux. Ça, ouais, ouais. Canada, il était là-bas. Oh, les chiens. Ouais, ça. Ouais. Hein? Non, c'est pas vrai, qu'il est en mais hein? Tabu outlet, ne? Wo stoik je kan nou Stoik je niks, het is niet. Ja, det är fast jag kan inte göra. Åh, jag ser det. Så jag har gjort. Han var sure är det Så hon så. Ha? Da må vi. Da hon må verkligen, man bör verkligen. Awol. Må det verkligen man på så. Och vandrar och Jag som bara skandal, как раз шишинел, как и будешь доктор. Så där var det bort.